Vi är ett fantastiskt fint klubb. Vi kommer från Borås. Om någon vill så kan man komma på någon skiva som släpps om två veckor. Vi säljer den här idag fast man inte släpper den. Vi heter The Fantastic People. Och hela bandet går ut på att vi vill spela för er fantastiska människor.
mycket. Vill till en annan spelning till Sofia Kraut. Och ni skojar till mig då? Ja! Det är en skoj till mig. Jag älskar att bekräftelse. Och det ska köra något som handlar om att hitta svängt. Bad boogie. Bad. Oh,
Whoa!
Är det gott? Och fasta lite kväll. Nej, det tyckte ni med. Vi skämmer bara att vi fastar. Det syns kanske på kvällen. Ja, vi ska köra något som handlar lite om man har fått lite för mycket innanför västen. Men jag bort sig ibland. Så är det. Forgive the fools.